det vi kan pröva. Åh, vad är det där för fruktansvärd lukt? Illa luktande ost kommer säkert få ut Romeo museet. Ja, jag hoppas det. Jag står nästan inte ute och var så här nära den. Jag klarar inte. Jag behöver frisk luft. Romeo är där ute. Gecko, vänta! Nu har jag dig, Romeo. Va? Det tror jag inte du. Kvällens prognos lovar... stinkigt. Superduper luktspray! Gecko, är det okej? Och nu blir det super starkt. Det finns mer än ett sätt att lösa ett problem på. Jag efter Romeo fungerar inte. Nej, vi måste hålla Romeo borta från museet så att vi kan gå in och ta stora ondlådan innan den är färdig. Det råkar vara för sent, pyjamasstank. Jag har äntligen gjort klart min stora ondlåda. Tada! Jag ska visa dig lite flygtrick. Wow! Ja! Men borde vi inte leta efter en varmluftsballong? Men vi alla morrhår! Vad är det han pekar på? Ugleblick! Där! Måntjejen! Slingande snokar. Jag tror jag går från mig nu. Såg du hur bra jag flög hit? Håll ett öga på mig, Ugglis, så kanske du kan lära dig några av mina trick. Trick? Du ramlade ju nästan. Ja, jag är grym på den här grejen, eller hur? Mitt flygande kommer verkligen hjälpa vår tid. Ditt flygande? Glömmer du inte någon mer som kan flyga nu? Kom igen nu. Ni kanske båda kan hjälpa till med er flygning. Fint målat, Malaj. Inga mer ballongturer för de där löjliga dagbarnen. Nu är den här månballongen bara min! Ni två kan väl hålla utkik. Jag flyger in på sparkcykeln och tar varmluftsballongen. Det kommer bli lite svår flygning. Ingen fara, Ugglis. Du kan lämna det åt mig. Med min flygkunskap blir det enkelt. Tror du? Men sluta tjafsa! Jag kanske kan ta ballongen med mitt supergecko och kamouflage. Kamouflage är coolt, men inte lika coolt som mig och min sparkcykel. Kolla här! Du är måntjejen! Ge tillbaka ballongen! Åh, det är den lilla kissen. Vill du ha ballongen? Ja, visst. Varsågod. Wow! Ha! Ah! Det är okej, jag klarar det! Hörru! Ja, jag ser inte nattninjan. Han verkar förstå när han är slagen. Men du riskerade Gekos tårta. Vi fick den ju. Och de här fina Mäster Fang-ballongerna. Du lyssnar ju inte. Jag ska ha ett ödlekalas ju. Det tror du bara, Gecko. Vänta tills du får se hur coola de är. Va? Den fantastiska Mäster Fang-tårtan. Jag ville verkligen ha ödletårtan. Nu måste jag ta den här värdelösa tårtan. Om ni inte skulle vilja byta. Aldrig! Va? Ja, vi byter! Nej, Mäster Fang-tårtan! Ja, den här är grym ju! Jättegrym ju. Och särskilt om man trycker här. Jaha, vad händer då? Det är inte vilken tårta som helst. Det är en kletisk skvätt- och vispgräddestänktårta. En kletisk skvätt- och vispgräddestänktårta? Ja, när den sista glasyrvirveln blir blå skjuter den ut vispgrädde överallt. Och när alla försöker städa upp kommer de att bli fast i kletet. Det borde lära er att inte förstöra mitt kalas. Om allihopa fastnar kommer ingen kunna komma på Geckos födelsedagskalas. Förlåt mig, Gecko. Allt är mitt fel.
Jag kanske gjorde ett misstag. Men nu har jag en idé. Det är dags att bli en hjälte. Dags att blåsa ut mitt ljus då. Va? Vad är det där för oväsen? Kom ihåg, första ni vinner. Jag vann! Vad håller de där pyjamastyperna på med? Vänta, är det där någon slags kalaslek? Kom igen, en runda till. Sluta din kollriga katt! Dags att droppa in! Var inte löjlig, du kraschar! Om inte, det är ett nytt trick! Och det är... Ugglis! Ingen fara, jag är okej. Jag är trött på bara en pyjamashjälteröst. Dags att få alla tre. Nej, jag tappar min röst. Han tar våra röster också. Betyder det att geniet Romeo har alla våra röster nu? Det är för att han är så fantastisk. Men det är inte vi. Utan våra röster kommer vi aldrig kunna arbeta tillsammans för att slå honom. Allt bara för att Gecko inte tog tillbaka sin röst när han kunde. R-O-L-E-O! Romeo! Åh, vad sa du, Gecko? Åh, du tror att det är dags att bli hjälte? Det kan du glömma, din rysliga reptil! Tänk vilka elaka saker jag kan göra med de här rösterna! Och pyjamaspacket kommer få skulden! Och det här är ännu mer genialiskt än jag trodde! Va? Varför har jag stannat? Det kanske är något fel på motorn! Jag tar ner den lugnt och fint. Riktigt snyggt! Jag såg att du skulle få till det. Du ser, du behövde bara försöka. Ja! Målar! Släpp mig nu ert pyjamaspack. Det är över, måntjejen. Ja, vi har din månbräda, så du kan inte stjäla fler julklappar. Åh, det är orättvist! Jag får aldrig någon riktig jul. Jag är bara här helt själv. Va? Menar du att du är helt ensam på julen? Men det är jättesorgligt. Men du kan väl tillbringa resten av julafton med oss? Med er? Ja, vi måste lägga tillbaka alla presenter och dekorationer i alla fall. Hjälp till! Sen kan vi alla fira jul tillsammans. Vad tror du om det? Okej, antar jag. Hoppa på, för nu ska vi rädda julen! Ja! Gecko. Tack! Nu när jag har koll på det här, älskar det! Du hjälpte oss verkligen, morgontjejen, så du får tillbaka brädan och magneten. Okej, men jag antar att ni måste gå nu, så julen är över för mig. Ingen fara, vi åker inte än. Vi har en grej kvar att göra först. Var är den där slingrade snoken nu? Va? Mini Ninjor, varför är ni inte inne i bussarna? Hoppa in i bussarna och stoppa Gecko! Rymdande geckos, jag sitter fast. Där är du ju. Mini Ninjor,
behöva kliva av. Supergecko kamouflage! Lägg av! Har en kletisk vätkatapulter? Vi behöver också det ju. Nej, det behöver vi inte, Ugglis. Vår bas har ju massor av försvar. Ja, Ugglis. Tror du kan hjälpa till här ute? Ja, jag kan väl... Men hej, pyjamas pyttepack. Erkänn, mitt högkvarter är ju bäst. Och nu ska jag förstöra erat. Inte när vi har vår egna pälsbollskatapultskastare. Uh-oh. Känn på det här. Ha! Missade! Du är ingen uggla. Du är blind som en fladdermus. Vänta bara tills jag har justerat mitt sikte. Men Ugglis, vi är samma lag. Aha! Där är du ju, Gecko. Låt mig ta med dig på en liten åktur. Håll dig kvar, Gecko! Flaxande fjädrar! Hans fort kan ju snurra också! Vi måste koncentrera oss och hjälpa varandra att fokusera. Okej, styr då! Nej, ra! Jaså, har ni kommit tillbaka för mer klumpighet? Verkar som ni är nog redan. Vi behöver en bättre plan! Den har flippat ur! Vi hoppar ut! Va? Nej! Försvinn, din galna kattbil! Wow! Nej! Nej! Skjuter någon min egen stråle! Wow! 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 Nu är du också klumpidjur, Romeo. Så nu måste du ta tillbaka allas klumpighet. Aldrig! Jag kanske är snavasnubblig, snurrar runt dig och har fummelfingrar. Men jag kommer aldrig förstöra min underbara klumpighetsstråle. Så om man tar bort klumpigheten genom att förstöra strålen. Åh nej, det sa jag inte! För sent. Du har avslöjat det nu, Romeo. Oj! Ha! Ni är för klumpiga. Se på när jag flyr härifrån. Hitom. Nej, vänta. Vänta. Och gör som jag säger, ditt dumma labb! Romeo är för klumpig för att köra iväg. Oh, men hur ska vi kunna stoppa honom så här? Jag har det! När vi försökte att inte vara klumpiga blev vi ännu klumpigare. Vi kraschade kattbilen. Ja! Så vi ska använda vår klumpighet, fummelfingrar, snurra runtig och snav och snubbla. Som klumpikrafter! Kolla kameleonter! Den där ninjabussen verkar ju superstark. Tänk om jag verkligen är för liten. Vi räddar dig, Gecko! Det är okej, Gecko. Jag är här. Pälsbollar! Jag sitter fast! Hjälp! Gecko! Vi behöver din hjälp! Slingrande snokar, behöver ni min hjälp? Det är det vänner gör. Vänner tar hand om varandra. Och det är det ni gjorde för mig. Ja! Och då är det det jag tänker göra för er två. Det är dags att bli en hjälte! En geckobil, spin och släng! Ja! Buss, så tänker jag ta ett pyjamashjältefordon istället och måla din ninja svart och ninja blått. Kattpojken Ugglis, jag behöver er hjälp. Jag kommer, Gecko. Nä. Mohahaha.
Äntligen fri! Du nattninjan! Tre pyjamashjältar som hjälper varann slår alla dina mini-ninjor. Pyjamashjältar, kör! Superkappboll! Så länge som vi alla jobbar tillsammans, det är dags att bli en hjälte! Dansandet är okej, men det är inte lika roligt utan en liten kattpojke. Men jag kanske kan krypa er mini-ninjor också. Va? Sluta nu! Du vet ju inte vilka som är rätt knappar. Och du kan inte rikta krymparslangen. Det kan jag visst. Inte. Joho! Er tid är ute. Ge oss den där krympaslangen, skurkar. Krymp den där lilla fjärde hjärnan. Och ta den där ödlan, mini-ninjor! Hjälp! Förbered er på att bli små pyjamashjältar! Ugglebick! Håll er på med! Det är något som kittlar mig! Ja! Tjoho! Jag är stor igen! Supergecko-muskler! Ja! Mini-ninjor, ta krymparen! Nej! Ha! Nu ska jag fortsätta att fylla tanken med mer mål. Målkraften! Gör mera mål! Och stoppa ner dem i tanken! Hjälp oss! Jag kan göra det. Jag hatar att bli blöt, men inte lika mycket som jag hatar att svika mina vänner. Det är dags att vara en hjälte! Superkattbarn! Jag kommer, pyjamashjältar! Snabbare än blixten! Oj, den fantastiska kattpojken springer under månen! Oj, och får de alla att följa efter honom! Va? Vänta, vad håller du på med? Om jag ska bli blöt, måntjejen, ska du det med. Jag blir våt! Nu måste jag bara få tillbaka allting. Men! Ja, det funkar! Oj! Gecko, fort! Hjälp mig bli av med molnen i tanken! På väg, kattpojken! Supergecko-muskler! Vi gjorde det! Alla moln är borta! Och vi räddade solskenet! Ge tillbaka den där! Nej! Men nu så har jag en plan. Om den ska funka måste jag vänta lite. Det är dags att vara en hjälte! Ja! Jag vet att ni är där inne, pyjamashjältarna. Men inte länge till. Vi ska stoppa tåget för gott. Och vi ska göra det tillsammans. Kattpojken, du hoppar upp och tar tag i lite grenar. Gecko, du kryper ner bredvid spårutläggaren. Okej, Ugglis. Sen är det min tur. Jag flyger ner grenarna till dig och du kan köra in dem i spårutläggaren och stoppa spåren. Utan spår kan det här tåget aldrig fånga Romeos labb. Bra plan, Ugglis.
Jag tror det funkar. Så länge jag väntar på att ni två gör er grej först. Kör! Jamaskjältar! Huh? Oj. Kom ihåg, Ugglis. Ta det lugnt. Din tur, kattpojken. Jag bara, du vet, väntar. Ja! Okej, min spårutläggare. Mer räls! Mer räls! Superkatt fart! Ja! Okej, nu är det min tur. Lugnt och försiktigt. Bra gjort, Ugglis! Va? Sluta era pyjamaspack! För sent, Romeo! Gecko, stoppa den där spårutläggaren! Nej! Stoppa den stora roboten i lilla kissens framfart! Bind fast dem nu! Ingen fara! Min flashflip räddar er! Men det är inte ens en riktig superhjältegrej! Det finns bara i serier! Flossy Flash! En kick och crash! Skynda på, Ugglis! Dags att slänga dig i återvinningen! Robot! Nej! Släpp mig nu! Nej! Vilken värdelös flashflip! Ugglis, är du okej? Okay? Ja, men förlåt mig. Varför försökte jag vara Flossy Flash? Jag är Ugglis. Nu kan Romeo ta stadens mest värdefulla böcker. Jag har dem redan! Och snart är de fulla av bilder på mig! Fort! Stick efter dem! Vi kommer efter i kattbilen! Okej, okay, den här gången använder jag mina ugglekrafter. Det är dags att bli en hjälte! Varför behöver de sin Flossy Flash-bok? Uggleblick! Okej, okay, en liten fågel viskade att ni är... där! Kattbilen, göm dig! Bra timing. Här, gå bakom de här två träden och spänn dig hårt. Nära marken. Om vi ska kunna stoppa Romeo kommer vi behöva stoppa hans robot först. Men nu då, Ugglis? Nu ska den fantastiska Ugglis använda sina egna superkrafter. Först, superugglevingar! Sen, uggleblick! Woho! Titta, Romeo! Än har du inte tagit min favoritbok. Va? Ta den, robot! Du måste försöka bättre än så. Kattpojken, att flyga den där är inte så lätt. Spelar ingen roll. Jag måste hinna ikapp Ugglis och bli sams. Oj! Min flygödla! Men vi alla mår hår! Nej! Fjärrkontrollen! Ha! Nu ska jag få tillbaka min flygödla! Och fånga mig lite flygande kissekatt också! Jag hämtar hjälp! Ugglis! Hjälp! Kattpojken, vad håller du på med? Jag har fastnat! Jag tog flygödlan för att hinna ikapp dig för att se till att vi är vänner. Men nu har Romeo kontroll över den igen. Det är klart att vi är vänner. Åh, det här är mitt fel. Vi skulle blivit sams förut. Blä, usch, vem bryr sig? Kattpojken! Blommor, men vi har inga. Inga problem, superkattfart!
Ni ska inte peka finger mot mig. Ni ska göra som jag säger. Typ, ta dem! Va? Okej, pyjamashjältar. Dags att få hem de här fjärilarna. Försiktigt. Hallå, fjärilar. Vill ni flyga med mig? Vi flyger hit då. Kolla mina färger, fjärilar. Kom igen. Jag ska visa er dem. Va? Är det så ni vill ha det? Snällt och gulligt. Precis, måntjejen. Och nu ska jag prova det också. Förlåt mig för förut, fjärilar. Men jag har tagit med så många blommor jag kunde hitta. Här. Snälla, följ med oss. Precis. Bra gjort, fjärilar. Tackar. Va? Va? Är min molnmagnet trasig? Vänta! Fjärilar! Följ inte med dem! Malar! Var är ni? Malar! Vad väntar ni dårar på? Ta dem! Jag sa ta dem! Era molnätna malar! Hej malar! Följer ni också med? Ja, det vore trevligt. Ja, jag lovar att vara snäll mot er. Nej, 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 nej! Nu har jag inga hjälpredor. Det är orättvist. Kolla, jag tycker nästan synd om måntjejen. Ta dem, robotar! Det är dags att bli en hjälte och låta er hjälpa till nu. Superkastbom! Hjälp mig besegra Romeo och bli roligare om ni är superhjältar. Amanda, hon blir... Ugly! Hjälps, han blir... Pyjamas hjältarna! Vi behöver komma åt Romeos superdator. Om vi stoppar den, stoppar vi robotarna. Nu kör vi! Gå och hjälp de andra robotarna, robotkatten! Nej! Vildvärd! Vilka av er är de riktiga Gecko och Ugglis? Jag är den riktiga Ugglis! Jag är den riktiga Gecko! Det är jag! Nej, det är jag! Vad ska du göra nu då, kattlådepojken? Du vet inte vem som är vem. Dina robotar kanske har superkrafter, men de är inte vänner som vi är. Ugglis, Gecko, fånga! Ja! Sparkande runda! Snurrande spin! Va? Du ser, Romeo, jag vet vem som är vem här. Redo för vår speciella grej? Ja! Stoppa dem! Vad de än gör så stoppa dem! Ja! Ja! Oj! Oj! Där är måntjejen! Den mikrofonen. Klor? Hur gör där, du då? Den där! La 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 la! Men! Ja! Malar! Är den okej? La la la! Ni pyjamaspack har haft sönder min gyllene mikrofon! Allt det här är ert fel! Sönder? Det är mitt fel. Nu får ingen se Jaden Houston. Lyssna inte på henne. Hon borde inte tagit mikrofonen från början. Nej, men jag borde inte fått dig låta mig flyga uggleglidaren. Och jag borde inte tagit något av det som ni två gav mig. Jag är ledsen att jag lät dig tävla om biljetten. Men vi försökte få dig att välja någon av oss. Förlåt, Ugglis. Förlåt. Jag vill inte gå om inte ni kan. Det är okej, hörni. Det viktiga nu är att få tillbaka den där mikrofonen. Det är dags att bli en hjälte!
Även om den är trasig är ju inte den där mikrofonen din, måntjejen. Ge tillbaka den! Den kanske är trasig, men den är fortfarande gillande och min. Min! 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 Ugglis, när vi har tagit hand om målarna tar du mikrofonen från måntjejen. Supergecko kamouflage! Min tur! Superkaffan!